Gehen wir kurz da hoch. Ah? Ja. Vattenvillorna som man ser där borta, det är liksom slutet på ön. Så att, som ni förstår är det här väldigt lite. Och det här mörka vattnet, det är alltså småfisk. Det har vi ju sett förut här, men inte de här mängderna. Och när hajarna och Jackson går loss här då, alltså det sprutar bara småfisk. Står man bredvid får man dem på sig.